Tjolopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video tänkte jag faktiskt öppna ett paket. Jag vet inte, det står att det kommer från Kungsängen. Och... ja, jag undrar vad det är för paket. Om det är en broschyr. Det här vet jag faktiskt inte. Det här kan vara min baby beställt till mig. Men vi tänker att testa om vi ska öppna. Nu ska jag bara öppna den här uppe där. Så vi gör det för någonstans. Jag måste inte börja ta biljetter. Det var lite intressant. Åh, oh, där är ju dessa. Nej men gud. Okej. Okay. Fick man en liten varusedel med oss här. Ska visa. Vi ska göra lite lättare för här. En följesedel står alltså här. Där. Okej. Kritelskyltar ska vi ha. Men vilka som är vilka, det vet tusan alltså. Inspirationsflodor. Så ska vi ha hyllsättare, vit, hyllkantnerings, hyllantatetiskt vit, rudutstickare och dekalkyl och fyr och kött från Sverige. Okej, okay, då kan vi börja med att visa här då. Då är en liten, sätta den här flaskan ner. En liten skylt upp i vår från, skylta upp ifrån Sverige till butiken. Så så här. Ta lite vatten känner jag om flötet. Så för att jag är väldigt torr min hals. Så det är sådana här skjulten ser ofta ut i affären. Okej, nu ska vi bara säga nu. Så vi gör rätt. Det här är väl typ sådana små kort. Ja. Det har kött ifrån Sverige. Nu sitter man. För upp röd odlat ifrån för då förpackningen i Sverige, kontinuerar Sverige. Ja. Någonting i alla fall. Men dessa har jag nog själv beställt. Det var nog gott. För jag har varit inne på den här sidan innan jag varit. Och så fick jag med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fick man som är den här. Det är typ så stora förpackningar. Eller så stora skyltar. Det är samma. Det står bland annat. Ja. Fött upp, fött odlat, förändra förpackningarna och kontrollera Sverige. Titta efter märket. Kött ifrån Sverige. Ni har säkert sett sådana skyltar innan i butiker. I mataffärer helt enkelt. Det har ni säkert gjort. Där. Och då hade jag beställt 4 klistermärken. Handla ut med att titta på efter märket. Så 4 klistermärken. Ja. Och sen har jag fått beställt 4 från här. Det är nästan för en sand på här. Fast jag vet inte vad detta är. Men det är väl jag undrar om man sätter dem i sidorna på dem. Och så har jag beställt såna här. Såna här, jag vet inte. Jag tror att man måste sätta dem på typ alltså på köttet eller för det här är sådana här med sådana, nu tar väl av sådana här och sen tar man av de här. Jag
kan visa på en. Det är sådana här knä, sådana här andra. Ja, det blir sån här. Ne? Och så har de, jag tror att antingen sätter de på direkt på själva ställningen, eller så har de på sådana, ofta brukar ha en pinne. Så de sätter dem i så de står, antingen så eller står de så. Ofta så brukar de stå typ så här. Så. Eller om det blir så här typ, eller så. Då man ska kunna säga på båda sidorna. Alltså, det blir lite svårare att sätta dem så här. För om ena sidan är inmot, så ser man på en sida. Då förstår man kan man inte kan man tänka på den sidan kanske. Så ofta sätter man dem så här. Så man ska kunna se på, eller så här. Man ska kunna se på båda sidorna. Och det är nog rätt fräckt faktiskt, det är faktiskt det. Oj. Så att en annan så här, va? Ja, då var 20, va? Vit. Shit. Är jag 20? Vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ja. Ja, det var ofta för att det var nästan typ samma rond på varje. Det stod ju ofta samma rond på varje ord. Så att, ja. Så det hade jag också varit inne på. Men då var det den man hamnade om jag hade saknat. Men nu har den kommit ändå. Det här paketet har jag fått jämfört i vård. Nu var det rätt länge sedan. Men så att jag varit sjuk, eller jag får vara sjuk. Så att, ja. Men det blev ju bättre i alla fall. Det gör det. Jag vet man ska inte pilla sig nästan, men det kliar väl så mycket så att ja, man blir irriterad. Faktiskt. Ska bara lägga ner den här i här. Hoppsan. Men det är rätt kul att fast det är olika bara så. Ja, men det är så här jag visar. De sätter dem ofta så. Kolla nu. De sätter dem så. Alltså så. Nu sa jag nu. På produkten. Och de klistermärken sitter så ofta på diskarna. Och de korten som är de här små. De sitter ofta så bland typ den hylarna. Och sen har vi också här. Så de sitter oftast. Ja, ni förstår vad jag menar. Men de fick jag inte med de gula. Då säger jag fick med. Och de fick jag inte. Jag fick inte heller med. Men skitsamma. Det är en av kul där jag fick. Fick lite grann. Så ja. Ja, det här var allt för min lilla video. Jag hoppas att ni tyckte det var intressant med sådana här videos. Så får ni ge till en like om det här prenumerera. Och glöm inte att sprida kärlek. Och hörs i nästa video. Tja.